Ja, Jonas, innan matchen så kände vi äntligen vad kul det ska bli att spela hockey. Och nu känner vi väl äntligen kul det är att vinna hockeymatcher. Vad säger du om kvällens fight? Ja, absolut. Vi var ju extremt exalterade att komma ner. Det har ju varit ett långt och ofrivilligt break här. Så att man var lite orolig över hur kroppen skulle kännas och hur det skulle bli här idag. Men enorm glädje och det var kallt på grönbetet idag. Och sen få liksom tillsammans kriga fram den här vinsten och vändningen i tredje gör ju att man mår väldigt bra efter också. Sen får man försöka stoppa undan vattenskallen och fokusera på nästa match här imorgon. Känns som att den här matchen kan funka lite grann som en moralhöjare i laget. Att det var viktigt för många att vinna idag. Ja, men jätteviktigt. Vi fick ju det här ofrivilliga breaket. Vi har tittat varandra i ögonen, tittat sig själv i spegeln. Kommer fram till att vissa saker vill vi göra bättre. Hittat ett gemensamt mål här vi strävar efter och tillsammans kunna vinna hockeymatcher. Så att det känns som att det var ett bra break och det var en jäkligt härlig moralhöjare idag. Liksom. Så att det är egentligen bara positiva tankar just nu. Vad säger du om det matchavgörande målet? Ja, men det var ju kul att få bidra. Ibland glöms det bort att även jag kan bidra offensivt. Så att, det är kul det. Men ska man vara helt ärlig så var det väl liksom tre gånger panik. Och sen vart det en backhand in i bortestolpen där. Så att, det vart en liten fint i taget. Liksom, och sen vart det inte så mycket fint. Det vart egentligen bara vänta. Och sen panik i bortre. Men givetvis ett av de snyggare målen jag har gjort. Så där, och det är jättekul som sagt att kunna bidra. Men det man tar med sig framförallt är ju... Ja, men krigandet liksom och att vi vänder i tredje och att vi är inne och blockar skott framför Jussi och han gör en jättematch liksom. Vi får den här moralhöjaren 6-5 och hålla undan en match och ta 3 poäng. Det är ju det man verkligen tar med sig här och vill liksom rulla på med i framtiden. Ja, en hel del täckta skott mot slutet där också. Det känns som att vissa av killarna slänger sig med huvudet för. Ja, men definitivt. Det är en bra grupp och det finns stark arbetsmoral och alla liksom vill göra det extra. Sen blir vi kanske lite passiva och lite rädda och vi har ju förlorat en del så det är liksom inte något lustigt. Men nej, det var en bra krigarinsats liksom tillsammans och ända från coachet till spelare och alla runt omkring här som var heja liksom. Så det var en bra match för oss alla idag. Du, torsdagen kan inte komma snabbt nog. Nej, sen känner man väl lite orolighet över hur det känns i kroppen imorgon. Men absolut, nu vill man ju rulla på här och vi vill spela mycket hockey. Det kanske innebär att man slipper träna lika mycket också på isen här emellan matcherna. När det är 3 veckorna, liksom, det rullar på lite och det blir lite mer krispigt på träningarna. Och det blir lite, man kommer in i en skön rytm liksom i matcherna. Så att, det ska bli jäkligt kul att åka upp till Stockholm här på torsdag.